Europa bygger inte murar. And where exactly do you live? Jag vill ha en kort med bröd. Vad fan håller ni på med? How much time? Jag vet ännu inte vilka möjligheter det finns att vilka i detalj hur det ska gå till vet jag inte längre ännu. På Medelhavet har nyss dött flera hundra människor, tusen människor har dött och vi har många döda som försöker fly. Well, keep checking them! Keep looking!